Tatlı sepam böyle. Ja, du bare tar noen dailies på hvor Ja, vent litt, da. Så kommer det opp om du kollar i Teamspeak nu så är det ett prefix framför mitt namn. Det betyder att jag är på OBS och streamar. Det står ett litet R. Ja. R för recording. Are for recording? Wow. Lyssna och se om du hör mig nu efter vi har pratat lite Jag hör mig själv alltså. gör det fortfarande alltså. Fan också. Vad sa du för något? Du hör dig själv fortfarande genom videon eller? Ja, alltså jag hör mig själv. Miliser. Ja, tuff. Och sen gick det på kamp. Ja, vi tappade en... En. Ja. Jag kunde gå tre gånger. Den blå linja. Mm. Han tog ett slagskud och så rätt i krysset därifrån. Ja. Ah.